Idag på torsdagen stod återigen Karlbergsskolans traditionella talangjakt på schemat. Under dagen har de olika uppträdena och genrerna riktat sig till elever och lärare på skolan. Och under kvällen med start klockan 18 öppnas det upp för föräldrar och allmänhet i studiehallen med entré vid B-ingången, alltså den mot Folkets hus. Och för er som av någon anledning inte haft möjlighet att ta del av 2019 års upplaga, bjuder vi här på några smakprov.